Bara några få minuters promenadväg från strandpromenaden och Playa del Cura så har vi den här rymliga lägenheten som är renoverad. Vi börjar vid ytterdörren. Vi kommer in i en hall och vid ena sidan här så har vi det rymliga vardagsrummet med balkong. Åt andra hållet har vi köket och bakom köket en patio. Vidare in i bostaden sen så har vi 3 stycken sovrum och 2 badrum. Master bedroom har gott om förvaringsutrymme. Det här är en väldigt rymlig bostad så den passar lika bra för året runt boende som för semesterboende. Du har all slags service i närområdet och vill du veta mer tycker jag du ska höra av dig till mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!